Check that. Skulle du kunna vara snäll och flytta lite på dig? Nej, men du kan flytta på dig. Du täcker faktiskt min sol. Men det är ett gäng som skulle... Har du hört talas om allemansrätten? Va? Jo, men... Allemansrätten ger mig rättighet att uppehålla mig på vilken allmän mark jag än vill. Precis som denna. Jo, men alltså... Jag betalar skatt i det här landet. För mycket skatt om jag ska vara ärlig. Tycker inte du då att jag borde få njuta av lite sol? Jo, men... Och jag har precis tagit semester från ett jävla skitjobb där chefen behandlades som skit. Ja, men alltså... Ett jobb där man inte ens får uppskattning för någonting man gör, oavsett hur bra den är. Ja, men om du... Nu när man har fått lite semester och vill njuta av den här solen som man får en gång per år, kan man inte bara få vara här i fred lite, eller? Om du skulle bara vara snäll och kunna flytta lite dit så kan ju vi börja lira här, alltså.